säger du, Gunilla? En film på mig? Och på dig? Magnus Carlsson? Herregud, det är någon som har lagt till mig i Sverige. Alltså gjort någon film och lagt ut på Instagram. Hoppas inte att det är någon film. Då Cameron gets angry. Ska vi se. Insta Magnus understreck Carlsson. Här! Nu ska vi se. Vad dåligt.